Akpovieta lyfter bollen över målvakten som kommer sent in mot nigerianen som får ont. Varning på Kajic. Men hur gick det för Åke Akpovieta? Som var på väg att... Här kommer nästa möjlighet för Freja. Ja, det är riktigt bra frispark! Det är bara se och njuta! 1-0 hemmalaget. Och vilken drömträff han får. Till och med Atakanovic tar en lång löpning för att gratta målskytten Filip Wiström, som bjuder på ett riktigt tjusigt mål. Ytterbacken Filip Wiström alltså, med det där målet. Och vilken pangträff. Mer högt än långt. Östling tappar sen bollen. Och Akpovieta sätter fart. 3-2 läge nu för Frej. Akpovieta anför Frej. Han går på eget skott. Och då är det 2-0 för hemmalaget. Mål nummer 7 den här säsongen för Åke Akpovieta. Och jubel bland hemmasupportrarna. Och Akpovieta med mål igen alltså. Han ser att han har ju 2 passningsalternativ, men väljer att skjuta själv. Och det går inte att säga att det var fel heller. Och här kommer reduceringsmålet när Atakanovic inte riktigt kommer ut på den hörnan. Det är protester från Frej-spelarna. Men målet står sig och Ervias han snackar till sig en varning här. Ja, och Grytte tillbaka matchen. Så här såg det ut. Hörnan kommer. Ja, den går ju faktiskt rätt in i mål här. Han är ju lite skymd, Atakanovic.